allihopa och välkomna tillbaka till en ny video här på min kanal. Idag tänkte jag göra en vlogg för att jag har tråkigt och det är vad ni verkar gilla att se. Ni tyckte ju inte om min bakvideo som jag tyckte var skitrolig, men den har fått väldigt lite views. Så att jag rekommenderar att ni ska gå in och kolla på den, men you do you. Jag har precis vaknat och ska gå ut på en liten promenad med min hund. Och sen så ska jag göra en hemmaträning. Jag ska följa den här samma som jag gör, det är live på Instagram, ett franskt par. Så ska jag det och sen så ska jag faktiskt gå och klippa mig för att mitt hår, alltså jag vet inte vad som händer. Nu har jag inte borstat det så att obviously är det tovigt. Men jag går en timme som vanligt, inte någon så här sjukt liksom vindstorm, jag vet inte vad. Och då är mitt hår alltså kaos. Så att jag hoppas att en klippning, en rejäl klippning kommer hjälpa det. Jag har också köpt en Olaplex hårinpackning för det har jag hört är bra. Jag måste bara ta tag i mitt hår för det är verkligen kaos. Det känns som ett fågelbo typ. Och sen så får vi se vad jag hittar på resten av dagen, men jag tänker att ni får hänga med. Åh herregud, alltså jag är så svettig. Alltså det rinner överallt. Jag känner mig så äcklig. Jag vet inte varför jag lägger ut det här på YouTube. Man bara fräsch tjej. Men den där workouten var fan brutal. Så där, nu känner jag mig lite fräschare i alla fall. Jag är typ fortfarande röd och känner mig väldigt varm. Men jag har lite bråttom nu. Jag måste gå om typ en kvart. Så jag har bara gjort mig en snabb frukost, vilket är min senaste to-go frulle. Grekisk yoghurt med lite honung, banan, flingor och massa såna här nötter som ska vara bra för hälsan, jag vet inte, järn och magnesium och allt vad det där är som man behöver. Och sen så har jag faktiskt fått hem från Unicorn Vitamins. Gud, jag fortfarande har fått hjälp. Ett paket med vitaminer och de har flera olika sorter som man kan liksom välja för vad man vill ha det. Jag tog den här som heter Gut Glory. Mest för att jag har redan många av de ingredienserna som fanns i de andra vitaminerna i mina så här superfood pulver. Men här kände jag typ inte, eller här har jag liksom inte någon av de här. Så därför valde jag den och den ska vara bra för matsmältningen tror jag. Ja, den ska vara bra för magen i alla fall som det står här. Och jag tänker att jag har alltid brist på någonting så att det är väl bara bra att ta lite extra vitaminer. Och de här är liksom cold pressed organic sourced, säger man. De har liksom koll på vart alla ingredienserna kommer ifrån helt enkelt, vilket jag tycker är topp. Så jag tänker börja med att ta några såna här. Man kan ta upp till 10 om dagen, men jag vill inte att de ska ta slut så snabbt, så att jag tar 5. Okej, ska vi se om jag kan svälja 5 samtidigt. De ser bara ut så här, jättegulliga små tabletter. Oj, hjälp. Ja, ta dem sen. Oj, det var typ lite jobbigt. Sådär. Gud, nu mår jag så mycket bättre.
Men jag har faktiskt tagit dem i en vecka typ. Och jag kan inte klaga. Jag tycker de verkar bra. Och alltså, jag menar, det är aldrig dåligt att ta lite extra grejer. Så länge man inte liksom tar alla vitamintillskott som finns på hela apoteket liksom. Men det är alltid bra att få i sig lite extra superfoods. Och just det, jag har en länk till deras produkter i min beskrivning. Så ni kan kolla in dem. Och även om ni kanske inte vill köpa en sån just nu. Så tycker jag absolut att ni ska gå in och följa dem på Instagram. Jag kommer länka det i beskrivningen också. För varje ny följare de får så donerar de en skolmåltid till barn som behöver. Och det tycker jag är så himla fint. Så att bara gå in och följa dem. Det liksom skadar er absolut inte på något sätt. Men det hjälper ett litet barn där ute. Så tips. Alltså jag typ eftersvettas. Det är helt sjukt. Ska jag i alla fall dra iväg. Och wow, ser ni? Jag sitter bakom ratten. Who would have guessed? Inte jag i alla fall, för att jag är sämst på att köra bil. Men nu måste jag köra själv. Gud, jag kommer bli sen. Jag måste köra iväg. Så att jag är i alla fall väldigt dålig på att köra bil. Oh my god. Jag tycker det är så läskigt. Men nu känner jag mig lite säkrare här när jag har er som ger mig moraliskt stöd. Och... ja, nej, jag tror typ jag blir för stressad av att min telefon kan ramla, så att jag slutar filma nu. Men bara så att ni vet, jag är livrädd och tror att jag kommer dö. See you soon! Okej hörni, jag klarade mig hit, men jag parkerade svindåligt, fast det är bokstavligen inte några bilar runt omkring. Förutom, fuck, två bilar bort, där sitter en kille i bilen. Och han tittar på mig när jag vloggar, och jag vågar inte liksom parkera om, för det är lite pinsamt. För att jag hade verkligen en, alltså det var en sån här sväng. Men alltså gud, det känns så mycket fräschare direkt. Alltså det känns som att jag har typ dubbelt så mycket hår. För att jag har klippt av alla de här små jävla striporna. Dock, jag tycker aldrig riktigt att det är snyggt med nyklippt hår. För att det är så himla rakt. Då åkte man på att dammsuga hela huset. Så tänkte jag göra det lite snabbt. Sen ska jag plugga. Måste göra lunch. Ikväll ska vi på en drink till min syssling som fyller år. Och jag tänkte svara på lite frågor också som har kommit in. Så då var det jag gjort, då har jag fått lite pluspoäng av mamma. Jag vet att det kanske inte är världens roligaste content, men jag försöker ju bara visa vad jag gör under en dag, och idag var det tyvärr att dammsuga. Men nu tänkte jag i alla fall svara på några frågor som jag har fått upp. Tre stycken bara, för att jag hade tänkt göra en Q&A snart. Och då vill jag liksom samla så många frågor som möjligt, så att ni får jättegärna kommentera frågor under den här videon. Eller skicka meddelande till mig på Instagram. Men tänk på att jag och Freja redan har gjort en Q&A med frågor om Paris, så kolla gärna in den först. Och se om ni får svar på det ni undrar, så att det inte blir massa dubbelfrågor. Den här hade jag tänkt skulle vara lite mer personlig, liksom, så frågor om mig, gärna. Men jag tänkte i alla fall nu svara på några frågor som är lite mer aktuella, som jag vill få ur vägen. Och den första, när får jag åka hem till Paris? Och det, mina vänner, det undrar jag också. Nu har jag ju varit här i över en månad, och börjar få lite panik. Men presidenten sa ju i ett uttalande häromdagen att de förlänger sin karantän till 11 maj. Alltså en till månad. Och om allt går som det ska, man vet ju inte, det kan ju såklart förlängas ännu mer. Men jag tycker att 2 månaders karantän borde typ räcka. Alltså sen måste man ju få igång landet lite grann. Så att jag hoppas på att 11 maj är liksom legit sista dagen. Och då ska de öppna typ förskolor och sånt. Men allt annat kommer fortfarande vara stängt. Så restauranger, barer, liksom bio, jag vet inte fan. Allt kommer vara stängt förutom skolor, tror jag. Men då tänker jag att om de ändå börjar öppna upp lite, så borde jag ju kunna åka hem. Eller alltså då borde ju flygen komma igång lite. Och jag har ju ändå en anledning att åka hem. Jag har ju en adress och sånt. Så att jag hoppas kunna flyga hem någon gång liksom mitten av maj. Förmodligen liksom att fortsätta vara karantänad, för det finns ju ändå inget att göra. Och de kommer nog inte släppa ut alla samtidigt. Så att vad jag hoppas är att jag ska kunna åka hem och karantäna med min kille. För det börjar bli jävligt segt att ha distans nu. Jag förstår inte hur man kan ha ett distansförhållande, det är så himla jobbigt. Speciellt eftersom vi inte har varit tillsammans jättelänge, så är det här ett så här sjukt tråkigt liksom paus. Han har min hund som skäller nu. Jag tror att han är arg på vår pooldammsugare. Du är så korkad. Så det är min plan just nu, eller plan, det är vad jag önskar. Vi får se vad som händer i världen. Andra frågan är om jag pluggar, och i så fall vad. För att, eller ja, det är ju klart att jag pluggar, för att jag sa att jag skulle plugga, men liksom
what's going on there. Och jag har pluggat lite kurser på distans det senaste året. Och det gör jag nu också. Jag har gått miljö... Vad fan har jag gått? Jag har gått hållbar utveckling, jag har gått franska kurser, jag går en franska kurs nu. Miljöekonomi. Och nu så går jag miljöstyrning. Och det är pissvårt. Alltså jag fattade inte vad det var jag valde. Jag ska liksom hitta på att... Nej, jag orkar inte ens förklara det. Men det är jättekomplicerat och jag fattar ingenting. Och det går inget bra. Och jag har en inlämning imorgon och jag är superstressad. Men det är ändå skönt att ha lite plugg. För att jag har ju liksom ingenting annat att göra. Jag kan inte jobba online. Vilket många andra kan göra. Men i höst så ska jag förmodligen börja plugga på heltid. Den sista frågan är lite samma spår som den första frågan. Och handlar om hur jag kommunicerar med min pojkvän. Och om vi pratar franska med varandra. Och svar ja, vi pratar franska med varandra bara. Ibland så slänger man in ett engelskt ord, men det gör man ju på alla språk liksom. Men vi pratar bara franska. Vår kommunikation består främst av Instagram-meddelanden. Jag vet inte varför vi skriver på Instagram, men det har vi gjort sedan början liksom. Så vi skriver på Instagram typ varje dag, skickar massa bilder till varandra hela tiden. Vi facetimar kanske en gång var tredje, fjärde dag, så inte så här hela tiden, men ändå då och då. Och alltså jag känner typ redan att min franska börjar bli sämre för att jag inte pratar tillräckligt mycket. Så att det är ändå bra att vi facetimar då och då så att jag kan få öva på språket lite. Så där, nu har jag bytt om, satt på mig örhängen och ja, det är det typ. Jag tog ju inte med mig en endaste sminkprodukt till Sverige och jag har inget här. Generellt så sminkar jag mig i princip aldrig, men då och då hade det kanske varit kul att göra sig lite fin, men det kan inte jag. Så att jag har bara borstat igenom mina ögonfransar och satt ett typ genomskinligt stärkande serum. Men det är allt. Så att så kul ser ut. Och nu ska vi som sagt på en födelsedrink och middag. Och den här väggen irriterar mig så mycket för att det är här jag hänger typ hela tiden. Och den här färgen är inte så himla fin tycker jag. Så där, då är vi tillbaka till min favoritplats på jorden. Gud vad jag känner mig proper. Så här fin har jag inte varit på typ en månad. Det betyder bara att jag har en väldigt låg version av fin, men... Nu ska vi på upptäcksfärd! Ja, det ska man ha. Tackar! Nu ska vi äta fondue. Men jag äter ju inte det där. Jag ska äta champinjoner, tofu. Ingen aning om hur man fondyar tofu, men vi får se hur det går. Och typ grönsaker och pasta. Nej, potatis. Det är så fint här. God morgon. Det är så bra väder idag. Jag har precis gjort mig en liten kaffe och... Den hade typ redan kallnat, nice. Idag så tänkte jag gå ut och springa eller gå på en promenad beroende på hur motiverad jag känner mig. Sen måste jag skriva klart min jävla text, inlämning grej som jag har total ångest över. Och sen så vet jag inte riktigt vad jag ska göra så att jag vet inte hur mycket jag filmar idag. Jag tror att jag har filmat ganska mycket. Så titta vad fint det är! Nej, okej, nu såg det bara molnigt ut men det är jättevarmt, det är helt vindstilla. Ja, jag orkade inte springa så att jag går på en rask promenad för att jag är lite sen som vanligt. Jag ska in till byn och äta glass med mina kusiner. Men de tar bilen så jag måste skynda mig lite. Här kommer de. Tjenare! Okej, men hörni, jag tänkte avsluta den här vloggen här. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Som sagt, det händer inte så mycket roligt i mitt liv just nu, men det känns i alla fall kul att filma för då håller jag mig lite upptagen. Och kom ihåg att ställa frågor till min Q&A och kom ihåg att följa mig på Instagram och prenumerera på min kanal. Så hörs vi i nästa video. Puss! Mm.